I en värld full av mörk, märkt av sorg, synd och död, tränger ljus ifrån Gud till oss ner. Många ljuset för små än i natten det går, medan stormarna tilltar allt mer. Du min vän som till sången lyssnar, skall du famnas av natt så mörk. Nu till korset träd fram med din synd och din skam. Du ska då frälsning få just idag. Alla vet att vår tid är fylld utav oro, nöd och förtvivlan. Människan idag är rastlös och jagad. Många söker döva sin ångest genom att hänge sig åt sina nöjen, sin karriär eller sina egodelar. Men det finns en som har sagt: kom till mig ni alla som är betungade, och jag ska ge er ro. Den är Jesus som sa de orden. Han är inte en legend eller en sagofigur som en del tror, utan en realitet idag. Och genom hans försoningsverk på Golgata kan just du uppleva befrielse från din ångest och istället fyllas av hans underbara frid. Du min vän som till sången lyssnar, skall du famnas av natt sommar. Nu till korset träd fram med din synd och din skam. Du ska då frälsning få just idag.